Socialdemokraterna använder som bekant skatteintäkt synonymt med skattetryck, och Stefan Löfven säger gärna att det är skatteintäkterna som ska upp när han höjer skattetrycket. Ordet skatteintäkt avser beloppet som kommer in till staten från medborgarna, medan ordet skattetryck avser andel av pengarna som tjänas man måste lämna ifrån sig i skatt. Om man antar att Stefan Löfven har rätt så behöver man inte vara så eftertänksam när man höjer skatten, eftersom högre skattetryck då leder till högre skatteintäkter. Dessa skatteintäkter kan fördelas där de behövs. Alltså, vid lågt skattetryck blir skatteintäkterna låga, men ju högre skattetrycket är, desto högre är också skatteintäkterna, då skattetryck och skatteintäkt är samma sak. Men det är inte hela sanningen, för ju längre ut på högerkanten du kommer, alltså ju högre skatterna är, desto mer kommer internationell konkurrens bli ett problem. Och blir skatterna så höga att man nästan inte får behålla någonting av pengarna man drar in, då finns det en risk att arbetsmotivationen sviktar. I själva verket ser förhållandet mellan skattetryck och skatteintäkt ut så här. Med ett lägre skattetryck stimuleras ekonomin och ett högre skattetryck får ekonomin att avstanna. Men det går att hitta en bra balans mellan skattetryck och skatteintäkt som ger optimal skatteintäkt. Det innebär att Sverige, som är ett högskatteland, rent av kan öka skatteintäkterna genom att sänka skatten.